Måns Lindbäck, torsk mot Tingsryd, 5-1. Kort kommentar om matchen. Vi spelar bra i första, gör vi. Det blir 1-1, men vi har många lägen. I andra får de två mål. Jag vet inte riktigt vad som hände, men vi stressar till det lite kanske. Sen i tredje och så tar de ifrån henne med. Vi såg det lite grann sådär, att första 10 var riktigt bra. Och liksom, vad hände sen? Vi tappade fart på något vis. Jag har inget svar på det faktiskt. Alla vill ju gå ut och vinna andra perioden, så är det ju. Men det är de som gör målen. Ja, vi lämnar det. Men din egen insats, så här långt i säsongen kan man säga. Och er kedja lite sammanfattningsvis, hur du ser på den. Jag tycker vi gnuggar på bra. Vi spenderar mycket tid i anfallszonen, men vi har inga mål, vi har inte gjort så mycket mål ändå. Men vi försöker kämpa för laget och göra vårt bästa varje match. När med mål, liksom, är det någonting som hänger ihop med hur självförtroende kommer om man får in det på slumpunkare? För ni jobbar ju på bra trots allt. Ja, men så är det ju. Det finns ju, vi har ju detaljer att jobba på och ja, när vi börjar göra mål kanske vi kommer ännu mer, men jag vet inte. Nu har vi ju AIK borta på onsdag. Vad tror du om den matchen? Det blir en utmaning det också. Vi ska skaka oss den här förlusten och sen borde göra sitt bästa mot AIK. Ja, det är lite derby. Är det någonting man tänker speciellt på? Jo, självklart vill man vinna, men det vill man göra med alla matcher. Så man går ut med samma inställning. Ja, ser vi fram emot onsdag. Tack. Tack.